Ja, jag använde någonting som hette tvättlinjemetoden. Ja, det betyder att jag skrev en lista på typ 120 saker jag skulle ha med i boken som jag tyckte var bra. Och sen så flyttade jag dem i rätt ordning och la till lite och ta bort lite för att se liksom det här, den här dramatiken vill jag ha. Den här ordningen ska saker och ting komma i. Det blir ju ungefär som att inom filmmanus så är det många som pratar om att en text ska vara som ett snöre som alltid ska vara spänt. Och om det blir lite slappt då blir det inte bra, då läser inte läsaren vidare på samma sätt. Utan om det hela tiden är spänt så blir det en nerv i berättelsen. Och det var lite så jag försökte jobba i alla fall.